Hej internet, jag tar det från andra hållet. Jag har precis målat, eller precis, jag gjorde det för någon timme sedan. Grundat en fönsterbrädda, bara sådär, så att den håller lite bättre. Jag ska grunda den rediga sidan, riktiga sidan sen. Och sen så är det bara en cykel här. Så att den andra cykeln har fått sig på sin sadel. Så att jag är väldigt nöjd. Kan du stänga av dig, tror jag. Off. Så. Nu ska jag gå och jobba. Ha det bra.